en podcast från Aftonbladet. Du har säkert märkt det själv. Om du bor i en storstad kanske du är en av dem som byter plats i kollektivtrafiken för att den bredvid dig snurvlar. Men du får byta igen och igen, för ja, ingenstans är det bättre. Och vi är många över hela landet som ligger hemma däckade i soffan. Ja, hela Sverige verkar vara drabbat av sjukdom. Det är bland annat covid, influensan, RS-virus och vinterkräksjukan som tillsammans bildar en perfekt storm av smitta. Sjukdomsvågen är nu så stor att viktiga samhällsfunktioner drabbas. Sjukhus går upp i stabsläge och för många medför de här sjukdomarna som cirkulerar en allvarlig risk. RS-viruset till exempel är ju som en förkylning för vuxna, men för ett litet spädbarn kan det vara fråga om liv och död. Så hur hamnade vi i den här sjukdomsstormen och vad är egentligen rekommendationerna just nu? Hur kommer det sig att covid härjar så starkt när så många är vaccinerade? Bör vi vara oroliga inför våra julfiranden? Och kan det bli så att restriktioner återinförs? Jag heter Vilma Ljunggren och det här är Aftonbladet Daily som ringer upp Anna-Sara Carnahan, epidemiolog på Folkhälsomyndigheten, för att reda i den här sjukdomsröran. Ja, hejsan. Hej Anna-Sara, hur mår du? Jo då, det är väl rätt så bra. Jag är lite hostig och har ett barn här som är lite sjuk. Men annars är det bra. Mm. Det är ju verkligen på tal om dagens avsnitt. Just nu så här är ju både covid, RS-virus, influensa, vinterkräksjuka, en del andra virus också. Är det en slump att alla slår i taket just nu? Eller varför kommer allt på samma gång? Ja, det är ju just intressant att allt kommer samtidigt. Jag tänker att mycket hänger ihop med att vi har haft att under hela första året av pandemin hade vi väldigt låga nivåer på alla smittsamma sjukdomar. Så att nu när vi har kommit in i den här perioden som ändå är vanligt, det är vanligt att vi har influensa och kräksjuka och allt det här den här tiden på året när vi alla ses inomhus och barnen går i förskola och skola. Men att vi har lite grann av en, ja, folk har kallat det för en immunitetsskuld, att vi har liksom lite att ta igen, att de här, alla virus förändrar sig hela tiden, så att vi, och vår immunitet går ner över tid. Så sen när vi hade den här liksom pausen i smittspridningen så är det fler som är mottagliga nu, och då kan vi allt möjligt smittas mer, och alltså att fler blir sjuka. Och hur ser rekommendationerna ut just nu för olika symptom? Ja, den övergripande rekommendationen är ju förstås att stanna hemma om man är sjuk. Och fortsätta tvätta händerna. Och sen när det gäller influensa och covid-19 så har vi ju vissa grupper som rekommenderas att vaccinera sig. Och det är ju väldigt bra om man inte har gjort det än, tänka på att göra det nu innan jul. Och vilka av de här sjukdomarna är man kan vaccinera sig mot? Inte alla, eller hur? Just nu så pratar vi förstås mycket om influensa och covid-19-vaccin, eftersom vi ser ökningar och det tar ungefär 2 veckor för kroppens skydd att byggas upp efter att man har vaccinerat sig. Så att inför jul och nyår så är det ju jättebra om man hinner göra det nu. Om man inte redan har tagit sin påfyllnadsdos till exempel. Och vissa sjukhus är ju så hårt belastade att de har gått upp i stabsläge nu. Hur ser det ut på sjukhusen runt om i Sverige? Vi ser ju nu att antalet fall, eller personer som blir inlagda inom intensivvården med covid-19 har ökat lite grann. Och vi har sett några fall av influensa också på IVA. Men där influensaepidemin har ju precis dragit igång de senaste 2 veckorna ungefär. Så att där tänker jag mig att
det kommer komma fler patienter kommande period. Och sen har vi hört i medierapporteringen förstås att läget blir allvarligt nu vad det gäller RS-virus också. Är det också så att personal är sjuka så att det påverkar belastningen? Troligtvis är det också så. Om vi pratar lite om RS-viruset så brukar ju den annars komma vartannat år. Vi hade den ju förra året. Varför kommer den i år igen? Ja, det som brukar hända är ju att vi ser att vartannat år har vi mer intensiv smittspridning och vartannat år är lite mindre. Men det brukar ju ändå vara fall varje vinter och även att en del barn behöver vårdas på sjukhus. Även de här lite mindre intensiva åren. Men vi har sett att mönstret för RS-virus har hörts så att säga under pandemin. Först såg vi väldigt låg smittspridning och sen förra året så såg vi i Sverige och i flera andra europeiska länder och i USA och sådär epidemier som var tidigare än vanligt och väldigt intensiva. Det såg vi också här när vi hade den hösten 2021. Då startade virusepidemin redan i slutet av sommaren och nådde en topp i oktober. Så att, då hade det ju väldigt tidigt jämfört med hur det brukar vara. Det är mer en sen vind. Är det också extra mycket RS nu då för att vara ett vartannat år? Ja, det ser ju inte ut att bli vartannat år. Eller liksom om det hade följt det vanliga mönstret så hade vi kunnat förvänta oss en mindre intensiv smittspridning år. Men det ser ju ut att bli minst lika intensivt som förra året. Och det tänker jag handlar om att det fortfarande är många barn, småbarn som inte har haft RS. Så att det blir mycket smittspridning på förskolor och många barn som smittas helt enkelt. Angående covid så är ju många vaccinerade nu. Hjälper inte det eller varför är det så mycket covid nu ändå? Ja, för covid-19, ja, men som för alla de här sjukdomarna så sker det ju förändringar i viruset hela tiden. Och det är en del mutationer nu som dyker upp som gör att viruset lättare tar sig förbi immunförsvaret som man har av vaccination eller att man har haft covid förut. Så det är en del i varför vi ser en ökad smittspridning, tror jag. Sen så är ju vaccinet fortfarande ett bra skydd mot allvarlig sjukdom. Vi ser inga tecken på att det skulle än så länge vara några ändringar där. Aftonbladet Daily är snart tillbaka. Känner du dig ängslig utan att kunna sätta fingret på varför? Kanske vill du prata med någon men vet inte vart du ska vända dig. Mindler är Sveriges största digitala psykologmottagning där du som är över 16 år kan få hjälp direkt i mobilen. Välj bland 250 legitimerade psykologer och få garanterad hjälp inom 24 timmar. Samtalen kostar som ett vanligt vårdbesök och blir kostnadsfria när du kommit upp i frikortsnivå. Du får träffa samma psykolog genom hela behandlingen och i Mindler-appen hittar du dessutom flera olika självhjälpsprogram. Må inte dåligt i onödan. Ladda ner Mindler-appen idag. Ja, vi är ju mitt uppe i en sjukdomsvåg, men sjukdomar och smittor brukar ju komma och gå. Hur kommer det här att fortsätta? När kan man tänka sig att det äntligen vänder? Vi hör Anna-Sara Carnahan igen. Vi ser ju just nu ökande smittspridning av flera infektioner och vi får se hur det utvecklar sig. Ibland har ju julloven en lite dämpande effekt eftersom på influensa till exempel, eftersom barnen inte är i skolan och sen att smittspridningen ser man ofta att smittspridningen tar fart igen i januari. Så att det är en möjlig utveckling och ja, nej, jag kan inte spekulera om det egentligen. Det är ju för tidigt att säga vad som kommer hända. Oavsett så närmar vi oss ju jul och många vet vi kommer resa och träffa släkt och vänner. Finns det en anledning att ta till särskilda försiktighetsåtgärder tycker du? Jag tänker att man ska vara extra uppmärksam
på symptom både hos sig själv och om man har barn i sin närhet. Och ja, men, tänka på att särskilt just nu så ska man inte, men kom inte på julaftonsmiddagen om någon är sjuk. Vi vill ju så gärna träffas och ha trevligt. Men just nu så är det mycket som går. Så att ha extra koll på det. Och sen även om man känner sig frisk, liksom, vara noga med handhygien. Finns det någon möjlighet att restriktioner återinförs under den närmsta tiden? Det är ingenting som jag har hört att skulle vara på tal. Men skulle det kunna ske framöver, tror du? Jag tror inte att det är... Jag menar, det sa ju socialministern förra veckan att det inte några nya restriktioner är tilltänkta. Så nu när vi är mitt uppe i den här sjukdomsvågen, hur oroliga bör vi vara, tycker du? Det är ett jobbigt läge, särskilt för sjukvården. Och vi behöver alla tänka på att göra det vi kan göra för att minska smittspridningen av allt som går nu. Särskilt skydda de allra minsta barnen från äldre virus och personer i riskgrupp och alla varandra, så att säga, med de här åtgärderna som vi har pratat om. Stanna hemma när vi är sjuka, ta händerna. Vi kan också tänka på att hålla avstånd till, särskilt till personer som är sjuka. Tack så jättemycket för att du medverkar, så får du krya på dig. Ja, tack. Det känns bättre redan. Du har lyssnat på Aftonbladet Daily med Anna-Sara Carnahan, epidemiolog på Folkhälsomyndigheten. Jag heter Vilma Ljunggren och vi hörs snart igen. Känner du dig ängslig utan att kunna sätta fingret på varför? Kanske vill du prata med någon men vet inte vart du ska vända dig. Mindler är Sveriges största digitala psykologmottagning där du som är över 16 år kan få hjälp direkt i mobilen. Välj bland 250 legitimerade psykologer och få garanterad hjälp inom 24 timmar. Samtalen kostar som ett vanligt vårdbesök och blir kostnadsfria när du kommit upp i frikortsnivå. Du får träffa samma psykolog genom hela behandlingen och i Mindler-appen hittar du dessutom flera olika självhjälpsprogram. Må inte dåligt i onödan. Ladda ner Mindler-appen idag. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K. Samuelsson.